några av landets största sportprofiler drabbar samman. Det gröna laget leds av simmaren Lars Frölander som skördat hela 16 guld i OS, EM och VM. Vi tog ett starkt lag. Jag har svårt att se att vi ska kunna förlora med det laget. Vid sin sida har han fotbollslegendaren Dan Corneliusson som var med och vann UEFA-kuppen med IFK Göteborg och som också varit proffs i hela tre länder. Samt Sofia Mattsson, en brottare med totalt 10 internationella mästerskapsmedaljer, varav 5 guld. Dessa guldkantade mästare ställs mot ett lag led av OS- och VM-guldmedaljören i längdskidor, Charlotte Kalla, som tagit med sig ytterligare 2 skidlegendarer till fortet. Det ska bli superskoj att köra tillsammans med Stig och Henke. Vi är som alla 3 skidåkare, men med olika kvaliteter. Jag tror att vi kommer komplettera varandra. Henrik Winstedt, extremskidåkare som bland annat vunnit Scandinavian Big Mountain Championships hela 6 gånger. Och 1983 var Stig Strand ensam i den alpina världen om att hålla jämna steg med giganten Stenmark när de båda tog lika många världscuppoäng i slalom. Det är nu dags för lagen att kämpa om fortets guldskatt, öga mot öga. Hela vägen fram till avgörande stund är kommen i Fort Boyards allra heligaste skattkammaren.